Men mitt bästa råd är bara, ta det lugnt, slappna av, tänk inte på det så kommer det hända av sig själv, jag lovar. Gud, vilket bra råd. Tycker vi ska ge det rådet till folk som svälter också, att bara inte tänka på det. Innan premiären, serien, ny säsong. Det här är ju inte vanligt, eller hur? Nej, det är inte vanligt. Det är inte verkligen inte vanligt. En ny säsong är bekräftad. Alltså, hur tänkte ni kring det och när fick ni reda på det? Alltså, vi fick ju indikationer på detta ganska tidigt. Men vi fick det inte bekräftat för en... 2 veckor sedan, eller? En månad. Ja, kanske. Jag kommer inte heller ihåg. Nej. Men ganska nyligen. Men vi hade liksom indikationer på det. Men det var så roligt, för då frågade jag en kompis till mig som jobbar på ett annat filmbolag. Mm. Och han bara, nej, det kommer inte hända. De visar alltid. Och jag bara, aha, då slog jag bort det. Jag tänkte, de bara försöker locka oss lite. Och sen så hände det. Nej, men vi blev ju jätteglada, eller hur? Ja, verkligen. Alltså, så, för det är ju lite speciellt. Och det känns ju roligt, liksom. Ja, alltså för mig är det bara så jäkla härligt att få liksom veta att man kan fördjupa karaktärerna. Precis. Jag tänker att det ger en som skådespelare ett självförtroende lite grann om det vi har åstadkommit tillsammans, att det finns fler än jag som tycker att den är bra, att det är kvalitativt det vi har åstadkommit, och det tycker jag. Och men jag också vet ju att de skulle inte satsa och göra en säsong 2 om inte de som ska på något sätt utvärdera kvaliteten inte tycker det. Vet ni när vi kommer börja spela in mer då? Ja, mitten av april. Eller vadå, får vi inte säga det? Jo, det får vi. Det är ju öppet att vi gör det. Ja, och hur lång tid brukar det ta? Eller hur lång tid du spelar in den första säsongen? 2 veckor. Nej, 3 månader. För 3 månader, tror jag. 3 månader. Ja, 3,5. 2,5. Nej. April, maj. Nej, men... Jag började ju i början av februari. Det var bara, då började inte du. Nej, just det. Vi hade väldigt, alla har så många jobb. Jag och Ulf jobbade mycket i början. För sen skulle jag in på teatern och du filmade något annat. Ja. Och sen skulle vi in. Så det är mycket pussel. Vi är ju vana att se dig som en ganska macho. Eller mansman på något sätt. Ja. Och den här serien visar upp lite andra sidor. Ja. Hur har det varit att spela den här karaktären? Jo, väldigt roligt. Jag är glad att du säger det. För att det är också så jag ser på det. Jag har fått spela ganska mycket män som på något sätt är ganska handlingskraftiga och drivande och... Om det är mycket på något sätt har kretsat kring deras yrke på ett eller annat sätt. Liksom. Mm. Antingen att de är då en gammal elithockeyspelare eller som sen blir tränare. Eller ja, men Per Sundin i Playlist. Och så här, mycket kretsat kring deras karriär. Och deras liksom, och här är ju någonting helt annat. Och en mycket mera, en person med mycket mer tydlig... osäkerhet och känsla av att inte räcka till och på något sätt en viss skörhet som är synligare, och det är ju egentligen mycket, tycker jag, närmare mig som person. Känner igen mig mer i hur sorgligt det är att säga, så känner jag igen mig mycket mer Alex än i kanske vissa andra roller. Att spela mot sin son, att ha den här rollen som ligger nära ens hjärta. Han var ju tvärcool med det. Han är ju så liten, han var ju bara 8 när vi filmade det här, så att han körde ju bara på som att det var vardag liksom. Så jag tror han tyckte det var spännande såklart, men för mig var det nog mera att det faktiskt hjälpte mig i att vara, alltså alla de här situationerna, du vet, stressiga morgonsituationer, man härjar omkring hallen och letar efter några jävla handskar som har försvunnit, och liksom, det är ju så fan varenda morgon i min vardag, så att det var ju väldigt enkelt att han var där. Sen var jag imponerad av att han kunde liksom improvisera så bra i de här situationerna, och att han kunde liksom
för det var ju enkelt för honom att liksom pappa sådär, men att han sen kunde liksom ta in Helena i det och bara vara så här, mamma, alltså att han liksom det tyckte jag var häftigt, men han tyckte det var roligast de dagar jag inte var med på inspelningen. Alltså har ni någonting ni skulle vilja liksom addera? Men trycka på liksom den här serien eller någonting, berätta. Ja, se vidare skulle jag vilja säga. Ge den liksom, eftersom den inte har liksom ett stort brutalt mod som gör att ge den några avsnitt. Lär känna oss gärna. För då tror jag att ni kommer vilja hänga med de här människorna. Ja, är det okej? Okay? Det är jättebra. Ja, för det blir bara liksom göttigare och göttigare. Alltså det blir bara liksom här liksom, man sår i början och så bara skördar man. Ja, men det är ju liksom en karaktärsdriven serie och man måste börja känna dem, tror jag. Så vi hoppas på det. Ja.